Välkomna till Pingstkyrkan idag, att fira gudstjänst tillsammans. När jag tittade ut genom fönstret idag så blev jag glad, för solen sken. Och då poppar det upp liksom en tanke. Ett bibelställe ifrån Saltaren, och jag tänkte jag skulle dela det med er. Det är möjligt att ni inte känner igen det exakt, men då kommer vi tillbaks till det. Vi gnuggar oss i ögonen. Vi kan knappt tro det. Idag är det en dag då Gud grep in. Låt oss fira och festa. Idag är det en sån dag när det händer mycket olika saker i gudstjänsten. Både här inne och när vi så småningom har fikat. Det är barnvälsignelse, vi ska få lyssna till Carl Johan som predikar. Det blir administrationsmöte efter alltihopa så småningom. Men allt det här har Gud sin hand i. Och som ämnet för dagens predikan säger, så är det så här det ska vara i församlingen, i vår gemenskap. Allt får plats. Jag hoppas du har kommit med framförallt en längtan att få höra Guds ordet, att få möta Jesus. Det blir tillfälle till gemensam bön och för den som önskar så även förbön. Så du kan sitta med förväntan och ta del i sången, bönen och ta in det Gud vill göra. Välkomna hit. Håkan Olsson heter jag. Örjan, Sissi och... nu tappar jag ditt namn. Sebastian. Jag är i alla fall 60 plus. Det börjar bli lite svårt med det här att komma ihåg saker. Ska leda oss i sången. Och som jag sa tidigare, Kalle kommer att dela ordet med oss. Så dyker upp ett par kompisar här så småningom som ni känner igen. Vi börjar att sjunga. Om vi står upp tillsammans så ska vi sjunga att vår Gud är stor. Vi måste säga det från början så vi inte missuppfattar att Gud är stor. Han är stor. Vi vill ge honom äran. Vi sjunger med lite musikbakgrund. Thank you.
Så stor är vår Gud. Sjung med mig, så stor är vår Gud. Alla ska se hur stor Gud är. Så stor, så stor, så stor är vår Gud. Sjung med mig, så stor är vår Gud. Alla ska se. Trädet och så kommer Jesus och vet att man sitter där och vill träffa mig. Jag skulle vilja leva när Jesus levde. Ja, men han finns ju nu också, Max. Jo, men inte på samma sätt. Jesus kom ju alltid precis i rätt tid när någon behövde honom. De fick mat. Några blev friska och till och med någon blev levande. Hörru Max, kom ner från trädet. Du, är du lite ledsen idag eller? Ja, lite kanske. Vet du, när Jesus levde här så fanns det ingen kyrka att gå till. Nej. Och... Ja, men det har ju vi. Och jag tror att Jesus vill att vi ska... finnas i kyrkan och ta hand om varann, precis som Jesus gjorde. Vi ska be för de som är sjuka och så ska vi ge mat och pengar till de som inte har något. Och nu ska jag ta hand om dig som är ledsen. Vill du ha lite glass kanske? Eller kanske bara en kram, kom Max. Mm. Vad gör man inte för konsten? Nu ska vi gå över i barnvälsignelsen. Och då tar vi lite sång innan dess.
önskat den här. Det gungar så fint. Och ni får jättegärna vara med om ni känner att ni kan haka på här. Så. Vi kör samba-versionen. Det gungar så fint när han bär dig mitt barn. Han går på så mjuka sandaler. Hans mantel är väl av det lenaste garn. Hans arm är så stark och hans dag är så ren. Han känner var rot och var grop och var sten. Han nynnar en sång som han gjorde en gång till stjärnornas ljusa koraler. Mitt barn, du är buden till skapar. Idag så har vi glädjen att få ha barnvälsignelse i gudstjänsten. Och det är ju alltid en högtidsstund. Invänta lite ljud här innan jag fortsätter. Så, nu hör jag. Det är alltid en högtidsstund att få ha det tillsammans med familjen, men även mitt i församlingen. För det är också en angelägenhet som angår oss alla tillsammans. Vi i barnvälsignelsen så gör vi som Jesus gjorde. Vi låter barnen få komma fram och så får de ta emot hans välsignelse. Så det ska vi göra nu. Och vi ber för dem, och mitt i församlingen tillsammans med föräldrar så får vi vara med om den här fantastiska, roliga erfarenheten. Det viktiga tillfället. Så jag skulle säga välkommen fram familjen Genefelt. Ställer bredvid mig här. Här har vi mamma Felicia och stora syster Margit. Så har vi pappa David och Alvar som ska få bli välsignad idag. Några ord om Guds rike och barnen ska jag läsa. Gud, han har ett försprång i varje barns liv genom Jesus Kristus. Guds rike tillhör barnen, har Jesus själv sagt. Det är därför som vi också vill följa exemplet som Jesus gjorde och be för barnen, ta emot dem och önska dem Guds välsignelse. Och när vi möts idag så är det en tacksägelsestund, en festhögtid, absolut. Ett viktigt tillfälle i er liv, i Alvars liv och i församlingens liv också. Tillsammans med föräldrarna så tackar vi Gud den här stunden, och vi ber om att vi tackar Gud för den gåva som Alvar är. Vi ber om att Gud ska vara med honom fortsättningen av hans liv, och att Gud också med sin kraft och nåd ska vara med föräldrarna och familjen och ge dem den vishet och styrka och allt som de behöver för att vara goda förebilder för Alvar. Låt oss nu lyssna på några ord också ur Saltaren om hur Gud formar
en människa och finns med redan från början av livet. Läser ifrån psalm 139, några verser. Där står det: Gud, du vävde mig i moderlivet. Jag tackar dig för dina mäktiga under. Förunderligt är allt som du gör. Du kände mig allt igenom. Min kropp var inte förborgad för dig när jag formades i det fördolda, när jag flätades samman i jordens djup. Du såg mig innan jag föddes. I din bok var de skrivna, de dagar som hade formats innan någon av dem hade grytt. Och berättelsen om hur Jesus välsignade barnen. Folk kom till honom med barn för att han skulle röra vid dem, men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det så blev han förargad och sa det: låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör dem. Sannoliken, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, lade händerna på dem och välsignade dem. Jesus sa också: se till att ni inte föraktar någon enda av dessa små. Jag säger er att deras änglar i himlen alltid ser min himmelska faders ansikte. Nu ska vi be tillsammans för Alvar och familjen. Och välkommen fram nu, ni som vill. Det finns familjemedlemmar, släkt, vänner, församlingsledare. Så välkommen fram, så ska vi be tillsammans för Alvar och familjen. Vi ber tillsammans, hela församlingen. Jesus Kristus, barnen är våran framtid, våran glädje och oro. Tack för att vi får lämna dem i dina händer. Låt Alvar få växa i frid och trygghet och alltid behålla barnets förundran och tillit. Mogna till ansvar och vishet och lära sig att be och finna vägen till en egen tro på dig. Vi ber för Alvars föräldrar. Ge dem kärlek och kraft att fostra och vägleda. Och hjälp oss alla att förmedla din kärlek till Alvar. I Jesu namn. Amen. Finns det tillfälle för flera som vill be för familjen och välsigna? Tack för att vi får bära fram Alvar idag. Inför dig. Och inför församlingen. Tack för den välsignelse som det innebär att få vara del i din familj. Och vi prisar dig, Herre, för familjen. Be för David och Felicia som får förmånen att ta emot Alvar. Och vara del i hans uppväxt och fostran, Herre. Men vi ber också att vi som församling ska kunna vara där och ge kraft och stöd när det behövs. Och finnas där som förebilder för Alvar. Tack för nåden, Herre, och frälsningen. Amen. Alvar, han som känner alla vid namn, han känner också till ditt namn. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och låter honom dig få uppleva hans frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Det här är en glädjehögtid för familjen, absolut. Men det är också för församlingen. Och vi, tillsammans med föräldrarna, så har vi som församling också ett ansvar att vara med och visa på Jesu väg, Jesu exempel. Och för att påminna om det ansvaret som vi har tillsammans, så ska vi få lyssna på ett bibelord som Felicias syster Amanda läser från Ordspråksboken. I Ordspråksboken
2 och vers 6 så står det: vänd den unge vid en väg han ska vandra, så viker han inte från den när han blir gammal. Amen. Mm. När vi ser allvar så blir vi påminna om att han är Guds gåva. Och det är som troende, som Kristi gemenskap, är det också vårt ansvar och uppdrag att ta honom till våra hjärtan tillsammans. Att visa på ett gott exempel i ord och handling. Att ta med honom i våra förböner. Och komma ihåg att Jesus har sagt: den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot mig. Nu ska jag överlämna ett intyg till föräldrarna här från den här dagen. Och jag har som ett minne av barnvälsignelsen. Och sen har jag också ett brev till Alvar på 10-årsdagen som man ska få öppna och läsa när det är dags. Varsågoda. Och brukar vi också samla in medel för det arbete som vi står i. Och vi ska sjunga en sång tillsammans och passa på att göra det. De som vill lämna en fysisk gåva får göra det på vägen ut sen i kollektboxen som finns där ute. Annars går det bra att swisha, och då står swishnumret på väggen. Jag skulle bara nämna också om ett par saker. Det ena är Kristi himmelfärdsdag. Då gör vi en församlingsutflykt till Stensjöby. Och vi lägger ut en lista så att man kan teckna sig om man vill vara med. Och eventuellt behöver skjuts. Eller kan erbjuda skjuts. Man kan vid sitt namn skriva har två platser eller så. Så blir det smidigt. Då kan vi pussla ihop det och se till att alla som vill kommer med. Nästa lördag är det tillfälle att komma ut till Villa Shalom. Då är det bönefrukost där. Det finns affisch nere i foajén så ni kan läsa detaljerna där. Sven Örman, som en del av er känner igen, kommer att vara med och leda samlingen. Och sen är det ju fokus på bön. För vår stad och för den situation vi står i just nu. Nu sjunger vi. Innan vi gör det så ska vi sjunga välsignelsen för alla faktiskt. Innan vi tar på ett sätt. Så.
tusen generationer, din familj och dina barn och deras barn och deras barn. Herrens nåd må vara med dig genom tusen generationer, din familj och dina barn och deras barn och deras barn. Herre, själv må gå framför dig, även bakom och bredvid dig, runt omkring dig och inom dig. Han är med dig, han är med dig, i din utgång, i din ingång, i din medgång, i din motgång. När det mörknar, när det ljusnar, han är för dig, han är för dig. Så som han har älskat, Peter Sandvalls och Lars Mörlids gamla hit från 1973. Så som han har älskat och gett av sin kärlek ska vi älska varandra. Det är församling det här, så jag tänkte det passar bra. Vi ska ha gemenskap och vara rädda om varandra. Man ska kunna se att vi är syskon och så vidare. Vi sjunger tillsammans. Så som han har älskat och gett av sin kärlek ska vi också älska varann. Så som han har älskat och gett av sin kärlek ska vi också älska varann. Vi ska ha förenade i kärleken från Gud. Denna kärlek är det enda som består. Så som han har älskat och gett av sin kärlek ska vi också älska varann. Så som sin kärlek ska vi också älska varann. För vi ska ha gemensamt och vara rädda om varandra. Man ska kunna se att vi är syskon och vi ska vara förenade i kärleken från Gud. Denna kärlek är det enda som består. Så som han har älskat och gett av sin kärlek ska vi också älska varann. Så som han har älskat och gett av sin kärlek ska vi också älska.
för gåvan som getts idag. Herre, vi tackar dig för att vi får vara syskon tillsammans. Tack för det du har lagt på Kalles hjärta. Låt honom få ge med ett frimodigt hjärta helig andes kraft. Vi tackar dig för att du rör vid våra hjärtan. Gör våra hjärtan öppna för ditt eget ord idag. Amen. Ett flertal församlingar har en slogan som möter dem, möter personer som kommer dit, antingen om man besöker, kommer till den fysiska kyrkolokalen eller surfar in på församlingens sociala medier eller hemsida. Välkommen hem. Välkommen hem. Känns bekant, jag tror många har noterat i något sammanhang. Och med den här uppmaningen, välkommen hem, så vill man ju kommunicera någonting. Det är ju någonting man vill säga som församling utåt till människor. Det är ju ett uttryck för vilken typ av gemenskap man önskar vara för människor och för samhället. Och det är någonting positivt, absolut, att få presentera församlingen som ett hem. Som du är välkommen till. Det finns också teologiskt stöd i Bibeln för att likna, beskriva församlingen som ett hem. Inriktningen för gudstjänsten idag och förkunnelsen så är en församling för alla lägen i livet. Och där så menar jag att jämförelsen just med ett hem eller en familj så passar, ja, det passar väldigt bra, för till hemmet och till familjen så är man, så är det i alla fall meningen att man alltid ska vara välkommen oavsett hur det är för stunden. Om man är glad eller ledsen, om man är hoppfull eller om man misströstar, om man mår bra eller om man mår dåligt. Till hemmet, till familjen ska man alltid vara välkommen. En villkorad familjetillhörighet i stil med att du är bara välkommen hem när det går bra för dig och när det inte strular för dig. Alltså det skulle ju vara oerhört känslokallt. Stötande till och med. Då missar man ju helt poängen vad det var en familj och ett hem och en gemenskap tanken att vara. Alla människor så får ju tyvärr inte möjligheten att växa upp i en trygg familj. Men jag tror att alla ändå kan föreställa sig och ta till sig hur det skulle vara. Och det är någonting som lockar och tilltalar mer eller mindre alla. Bibeln talar ju om den kristna församlingen, och bland annat så liknas den med bilden av en familj, en församlingsfamilj. Gud är gemenskap. Gemenskap och relation så är som, ja, men det är som Guds väsen, Guds natur. Treenigheten, den samhörigheten, den tillhörigheten som är ett som yttersta uttryck för det som Gud själv har tagit initiativ till. Den tillhörigheten, den gemenskapen, så är också Guds tanke att något av det ska absolut ska få prägla församlingslivet och gemenskapen i kyrkan. Ja, det där låter bra i teorin, kanske någon tänker just nu. Lite mer utmanande till att efterleva det i praktiken. Och jag håller helt med dig i så fall, om du tänker så. Det här med att församling ska finnas till för alla lägen i livet för människor, oavsett om man är på toppen eller dalen, i dalen eller i en rak sträcka. Det låter bra. Men hur väl fungerar det egentligen? Hur pass bra fungerar det egentligen? Som det mesta i livet så är de flesta sakerna lättare i teorin än i praktiken. Men jag vill fokusera idag på hur en församling allt mer kan bli ett hem. En församling för alla lägen i livet. För inte så länge sedan så predikade jag om vad ska man kyrkan till, som var avslutande delen i de här alfa-inspirerade gudstjänsterna vi har haft. Och då slog jag bland annat fast att kyrkan är lika med Jesus. Församlingen är Jesu idé och påfund. Hans vilja. Församlingen finns för att Jesus vill
att församlingen ska finnas. Och Jesus, han har själv valt att vara herre i sin församling. Han är huvudet för sin kropp som är församlingen, står det i Kolosserbrevet 1:18. Och tillsammans med Jesus, i Jesu närvaro, där får vem som helst komma. När som helst. Precis hur det är. Med det fina, med det fula. Med det som är helt, med det som är trasigt. Den som kommer till mig kommer jag inte att visa bort, säger Jesus i Johannes 6:37. För ingenting så kan verkligen skilja oss ifrån Guds kärlek i Kristus Jesus, som Paulus skriver i Romarbrevet 8. Det spelar ingen roll hur situationen än ser ut. Vi läser några verser ifrån kapitel 8 i Romarbrevet. Vad ska jag nu säga om detta? Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet eller fara eller svärd? För jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller som ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, våran Herre. Valda verser från Romarbrevet 8. Eftersom Jesus är i centrum, eftersom Jesus är nummer ett i kyrkan, eftersom Jesu närvaro finns tack vare den helige ande i kyrkans mitt, så kan en församling vara en gemenskap för alla lägen i livet. För Jesus finns där. Jesus finns i mitten. Och han kan hantera varenda människa, han kan hantera varenda livssituation, varje livsläge som en människa finns i. Jag påstår inte att det går lätt att skapa en sån här församling, en sån här gemenskap. Men det är inte omöjligt. Det är ingen utopi, det är inte omöjligt. Det går. Det går. Det går att forma en gemenskap som allt mer börjar kännetecknas av det här att Jesus finns i centrum med sin heliga närvaro. Och när vi ber och vill vara ett hem, en församlingsfamilj, ett församlingshem, han kommer att backa upp de bönerna. Han kommer att backa upp den längtan, den strävan som finns hos oss till att försöka gestalta en sån gemenskap så långt det är möjligt. Ju mer utrymme Jesus får i en församling, desto mer så kommer närvaron att upplevas och märkas av honom själv. Så har det alltid varit. Så kommer det alltid att vara. Och det här är någonting som är väldigt attraktivt för människor. Låt oss aldrig glömma bort det. Människor dras till ett sånt sammanhang där Jesus tydligt märks av. Det behövs ingen annan marknadsföring för det, utan det, alltså den dragningskraften som Jesus har, den märks av när människor kommer i närhet av det. Det är något med Jesus som drar folk, absolut. Vi ska bara göra några nedslag på valda ställen i evangelierna. Hur de beskriver alltså rörelsen runt omkring Jesus. Och hur det tog sig uttryck. Läs några ställen här för evangeliet. Beskrivningar om Jesus och läget runt omkring honom. Från Matteus 5 först så står det: och stora skaror följde honom. Folk från Galileen och Dekapolis, från Jerusalem och Judeen och från andra sidan Jordan. Lite längre fram så står det: när han gick ner från berget så följde stora folkskaror efter honom, eller med honom. Man kan ju undra varför. Lite längre fram i Matteus: när Jesus hörde detta drog han sig undan och for över till sjön, till en öde trakt, för att vara ensam. Men folket i städerna fick reda på det, och de följde efter honom till fots.
När de hade kommit över sjön lade de till i trakten av Genesaret. Männen på platsen kände igen honom och sände ut bud i hela området. Och man förde till honom alla som var sjuka och bad honom att de bara skulle få röra vid hörntofsen på hans mantel. Och alla som rörde vid honom så blev botade. Jesus gick därifrån och vandrade längs Galileiska sjön. Och sedan gick han upp på berget och satte sig där. Mycket folk kom till honom. Och de hade med sig lama, blinda, halta, stumma. Och många andra som de la ner vid hans fötter. Och han botade dem. Folket förundrades när de såg stumma tala, halta bli friska, lama gå och blinda se. Och de prisade Israels Gud. Några dagar senare kom han till Kafarnaum. Och det blev känt att han var hemma. Då samlades så mycket folk att inte ens platsen utanför dörren räckte till längre. Och han förkunnade ordet för dem. Sedan började han undervisa vid sjön igen. Massor av folk samlades kring honom. Och därför steg han i en båt och satt i den ute på vattnet. Medan folket stod på stranden. Jesus hade en dragningskraft utan dess like. Alltså i Jesu närhet så måste det ha funnits en sån påtaglig närvaro att människor bara drogs till honom. Stora skaror läste vi, alltså exempel som Bibeln bara vittnar om och om igen. Hur ska man annars kunna förklara det? Att det var så många som följde honom. Och den här dragningskraften, hörrni, den har Jesus fortfarande på människor idag. Jag upprepar mig själv lite grann här, men det är här tycker jag det viktigaste jag kan säga just när det kommer till det här att tala om en församling för alla lägen i livet. Det är möjligt och allt mer bli en sån gemenskap. Det är möjligt att formas som gemenskap till en sån allt mer. Tack vare Jesu egen närvaro i sin församling. Tack vare att han är där, han är den han är och att han har det han har. Det är sant. Men jag tänkte så här också. Jag ska inte göra det allt för lätt för mig idag. Så jag ska problematisera lite grann det här som jag nyss har sagt också. Återigen. Det mesta är lättare i teorin än i praktiken. Jag återanvänder en PowerPoint här som jag använde när jag predikade om vad ska jag med kyrkan till. Jesus får tummen upp. När jag kommer till kyrkan så blir man lite mer tveksam. Det skulle kunna vara så nu rent hypotetiskt att du har suttit här i bänken och hört det jag har sagt. Det jag har lyft fram om Jesus, vem han är. Alltså möjligheten som han har, storheten, nåden, kraften, kärleken som finns hos honom. Och blivit inspirerad att när du hört att med Jesus i centrum i församlingen så finns ju verkligen möjligheten till att kunna bli en härlig plats för alla oavsett läge i livet. Och sen så kanske insikten drabbar dig. Sen kommer du på vilka som är med i kyrkan. Och tänker, oj, det där lät ju så bra. Från början. Sen minns vi. Och den som har lite form av självinsikt så kommer också ihåg att den som pekar finger mot någon annan så har tre fingrar som pekar tillbaka mot sig själv. Vi är medvetna om vår egen brustenhet. Vi är medvetna om vår egen svaghet. Vi är medvetna om vår egen oförmåga att på något sätt kunna leva upp till det som Jesus är, till den standard som han är, det som han har. Om alla var som Jesus, då skulle det ju gå väldigt lätt att skapa en sån här gemenskap. Men nu finns det ingen församling någonstans ute över världen med människor på samma nivå som han. Men jag vill en gång påminna om det här. Det är så här Jesus har bestämt att det ska få vara. Församlingen, det är hans tanke.
Det är hans idé. Han har vetat hur det skulle komma, hur det skulle bli. Han vet om våra mänskliga tillkortakommanden, bräckligheten i förhållandet till honom själv. Och vi får lugnt tro och lita på att han visste vad han gjorde när han skapade församlingen. Och utan oss så skulle det inte vara någon gemenskap heller, för gemenskap är någonting som man delar tillsammans. Sant är att det är människor som är församlingens största tillgång och begränsning. Det är vi människor som är församlingens stora tillgång, men är också begränsning ibland. Vi påverkar med våra liv allihop, ageranden, situationen och upplevelsen av hur det är att vara i församlingsgemenskapen. En människa kan ha en god och en positiv påverkan på gemenskapen. En människa kan också ha en negativ, ibland rent av skadlig påverkan på en gemenskap. Så ser verkligheten ut. Jag vill lägga fokus idag på att människor faktiskt kan ha den här förmågan till att lyfta en församling. Till att bereda plats och skapa en gemenskap som kännetecknas att allt fler människor dras till och känner igen. Här är jag välkommen. Här behöver jag inte låtsas. Här behöver jag inte föreställa mig på något vis. Och det är möjligt tack vare att Jesus finns i församlingen och backar upp den här längtan som vi kan ha i våra hjärtan. När vi ber om hans hjälp och när vi vill gå hans väg. Det finns också en mellanmänsklig aspekt här som vi inte heller ska glömma bort. Jag citerar Tranströmer här för någon vecka sedan, så jag slänger in en till poet idag. Jag vet inte var det här ska sluta, men Gunnar Ekelöf, hans kanske mest kända mening som han har formulerat under livet: det som är botten i dig är också botten i andra. Vad menar han? Vi delar alla samma mänskliga erfarenhet. Vi vet alla hur det är att vara människa, med allt vad det innebär. Och vi förstår alla att ibland är livet svårt. Vi har alla upplevt det i någon form. Jag kanske inte har gått igenom exakt samma sak som du har gjort. Och du har inte kanske gått igenom exakt samma sak som han eller hon har gjort. Men vi har alla ändå vid något tillfälle i livet varit nere i dalen. Vi har kanske rejält nere på botten vid något tillfälle. Vi delar den här erfarenheten tillsammans som människor. Och vi kan ha förståelse för varandra. Vi kan ha empati och vi kan ha medlidande för varandra. För vi vet ändå hur det är. Vi delar det tillsammans. Trots att vi inte har upplevt exakt samma saker, så kan vi ändå dela och förstå. För vi vet hur det är att vara människa. Och det innebär att när den här gemensamma förståelsen finns som den gör, då kan den också hjälpa till och skapa att församlingen blir en församling för alla lägen i livet. Och den här förståelsen som finns mellan oss människor, den räcker långt. Men inte nog med det. Jesus är i centrum. Och när han finns där så påverkar det allt. Och han är välbekant med alla livssituationer. Om Jesus kan man säga, som profeten Jesaja bland annat lyfter fram, han var en smärtornas man, förtrogen med lidande. Det är sant om Jesus. Han vet hur det är. Han kan allt. Han har upplevt allt. Han har tagit på sig allt. Men han var också fylld med glädje. Mer än någon annan någonsin. I psalm 45 så står det: därför har Gud, din Gud, smort dig med glädjens olja mer än dina medbröder. Med alla förhållanden och lägen i livet så är Jesus Kristus förtrogen. Det innebär också att han är det med dig och ditt liv. Vad du än har gått igenom, var du än befinner dig idag, oavsett vad som väntar framöver,
Han finns hos dig och han kommer att stötta dig. Idag, imorgon och dagen som ligger framför. Men glöm heller inte bort att trossyskonen som du har runt omkring dig i församlingen, de kan i viss mån också göra samma sak. Vi delar den mänskliga förståelsen tillsammans. Vad det innebär. Ibland lyser solen, ibland är det mörkt och svårt att se klart. Ibland kommer det vara blåsigt, kanske till och med storm. Ibland är det en ljuv bris som skänker ro. Oavsett så får vi komma till Jesus med våra liv och vi får göra det i gemenskapen i församlingen. Vars huvud och Herre är Jesus Kristus. Den här kända Jesus-tavlan, Christ the Consolator, Kristus tröstaren. Jesus är i centrum. Jag tog med den som en avslutning. För men det är en bild på det som jag just har försökt att förmedla som poäng och budskap idag. Jesus är centrum. Olika typer av människor med olika slags liv runt omkring. Människor närmar sig Jesus på olika sätt. Alla är välkomna. Det finns rum för alla. Den som kommer till mig kommer jag inte att visa bort, säger Jesus. Amen. Herre, i din nåd, Herre, låt den som på ett särskilt sätt den här förmiddagen skulle behöva uppleva din närvaro få göra det. Visa din omsorg, visa din kärlek, visa din godhet. Hur behovet än ser ut, Herre. Tack, Herre, för löftet att vi alltid får komma till dig. Precis som de vi är, precis hur vi har det. Och du har lovat, vi blir aldrig bortvisade från dig. Du tar emot oss varje stund, varje tillfälle. Tack, Herre, för den nåden. Tack för att du gör det idag. Tack för att du kommer att göra dig i framtiden. Amen. Hans kärlek är villkorslös. Också stryka under med den här sången som vi ska sjunga nu. Du är helig. Du är helig. Du är mäktig. Ändå bryr du dig om oss. Du är helig, du är helig, du är mäktig, du är mäktig. Ändå bryr du dig om oss. Vem kan förstå en kärlek så djup? Att du gav oss din son. Vem kan förstå en kärlek så djup? Att du gav oss din son. Din kärlek är villkorslös, villkorslös. Ingen annan har älskat som du. Din kärlek är villkorslös, villkorslös. Ingen annan har älskat som du. Makt och ära, makt och ära tillhör dig Gud, tillhör dig Gud. Ändå bryr du dig, bryr du dig. Du regerar över
för allting. Ändå bryr du dig om oss. Vem kan förstå en kärlek så djup att du gav oss din son? Vem kan förstå en kärlek så djup att du gav oss din son? Din kärlek är villkorslös, villkorslös. Ingen annan har älskat som du. Din kärlek är villkorslös, den är villkorslös. Ingen annan har älskat som du. Vi brukar ju alltid så här i slutet av gudstjänsten ge möjlighet för den som vill ha förbön eller lämna ett skrivet bönämne eller så, att få det. Och vi ska göra så nu också. Vi ska be tillsammans. Vi ska be för de bönämnen som har kommit in så här långt. Och vill du inte komma fram här där vi finns som kan hjälpa dig i förbön, så kan du be en bänkgranne. Precis som Kalle sa, vi är församlingens största tillgång. Och när vi ställer Jesus åt sidan, då blir vi det största belastning också. Men det fantastiska är ju att när han får samarbeta med dig och mig, då kan det där undret ske. Så känner du inte förtroende för enskilda människor, så tänk att de är ombud för Jesus. Och lägg med förtroende det behov du har hos din bänkgranne eller hos någon av oss andra. Så ska vi hjälpas åt och be. Och då har han sagt att det är två eller tre tillsammans och ber, då ska det ske. Välkommen att dela bönegemenskap. Herre, vi lyfter fram de bönämnen som finns representerade här, det som är nedskrivet. Tack för att du ser och vet, känner alla förhållanden och omständigheter. Och du är inte begränsad på det sätt som vi är, Herre. Tack för att du kommer till oss med inspiration och ingivelser
där du vill att vi ska agera på det och möta de människor vi har i vår omgivning med din kärlek. Tack för att du har gett oss förtroendet att få vara dina händer och fötter här på jorden. Och vi ber att du ska använda oss i din tjänst, Herre. Här idag, i församlingens mitt, men också när vi går ut i den vecka som ligger framför. Tack för att du hör vår bön. Amen. Avslutar gudstjänsten så. Välkomna in i församlingsvåningen. Fortsätta gemenskapen där. Gå i frid.